Välkommen ombord på Anyara. Vi är ett toppmodernt transportskepp som kommer att ta dig hela vägen ifrån jorden till Mars på 3 veckor. Tyvärr innebär detta att vi inte längre kan styra Anyara. När vi passerar en tillräckligt stor himlakropp så kommer vi med hjälp av gravitationen från den kunna vända tillbaka i kurs. Exakt hur lång tid det kan bli frågan om kan jag i nuläget inte besvara. Thank you.